Hejsan, Tobbe här. Det är den 16 maj. Jag tänkte ta en titt lite grann på vad det är som händer idag. Först och främst så tar vi en titt på kalendern. Och där kan vi konstatera att det är inte det är inga aktier som jag bevakar. Däremot så är det viktigt att hålla koll på hur det ser ut för Walmart i eftermiddag eller när den nu kommer någon gång. Den ska jag hålla koll på. Den har jag missat någon gång för ett antal år sedan och det är ingen hit. Nibe delar ut 2 kronor och Tele 2 är intressanta. Det var ju snack om att 3 ville köpa Tele 2 igår. Här har vi BNP-siffror i Japan och det här är ganska intressant förresten. De var ju betydligt bättre, kan vi se här i Japan. De var betydligt bättre än väntat. Och då, i normala fall så brukar det ju vara positivt för marknaden. Men så är det inte. För tittar vi på Nikkei nu på morgonen så kan vi konstatera att efter de här positiva BNP-siffrorna så faller Nikkei för första gången på ett antal år. Nu hörde till saken i och för sig att RSI 14 är upp över 80. Och indexet ser kortsiktigt överköpt ut. Men det här var en väldigt bra, spännande trigger då som fick det japanska börsindexen att falla neråt. Orsaken till det är ju helt enkelt för att man nu är orolig för att centralbanken, Bank of Japan, ska dra ner på takten som man trycker in igen i systemet för att hålla igen nere som nu då har stigit dollarn har stigit så att valutaparet är över 100 som är en viktig psykologisk nivå och indikerar att den ska upp till 130. Men frågan är ju nu om man har byggt in sig själv i en rävsax och att ekonomin växer för snabbt så att man inte har koll på det så att man skapar bubblor. Men som sagt, det är väl det marknaden är rädd för, att man ska dra ner på takten och därför så faller börsen. Och i USA är det samma sak. Man fick ju igår lite sämre siffror från industrin än väntat, vilket uppfattades som väldigt positivt, för då är man inte lika rädd för att Fed ska dra tillbaks de här stimulanserna som man håller på med. Idag kommer det en hel del viktiga siffror, framförallt 14.30, men även 15.00 och 18.30, då 2 stycken Fed-ledamöter ska prata. Det står inte här, men så är det i alla fall. Det är intressant att bevaka. I övrigt så ska vi se om vi har någonting på tapeten som är intressant. Det här blir jag bara så trött på. Vad är det för tjafs om att inte bankerna får notera om sina kunder när de är dåliga betalare? Det är ju så jäkla dumt. Jag menar, vadå? Ska man låna ut pengar till sådana som inte betalar eller som inte sköter sig eller som har dåliga records? Eller inte... Alltså det är så himla dumt så det saknar ju. Vadå? Det kommer drabba alla andra om man inte får hålla koll på vem man ska låna ut pengar till. Det vill väl alla göra. Alla vill veta vem man lånar ut pengar till. Vad är det mer för någonting? Ja, nya rekord. Det börjar bli tråkigt med nya rekord. Både Wall Street och S&P 500 satte ju nya all time highs igår. Kina sämre än väntat och vi skiter det där. Det är inte så mycket mer om det. Det var de nyheter som jag tycker är någonting att hålla koll på för tillfället.